I den politiska skoldebatten så fastnar man ganska lätt, tycker jag själv i alla fall, i att analysera varför det har gått som det har gjort i PISA, och det kan vara riktigt. Ibland har jag hört långa debatter mellan partiledare där man försöker räkna ut vems fel det kan vara eller vems fel det inte är, och hur man kan ta ansvar för det som händer i svensk skola nu om man bara har haft makten i 8 år. Och det där är ingenting som vi vill leva vidare, utan vi tror inte på den diskursen. Vi tror på att hitta de goda exemplen och lyfta det vi kan göra. För ett tag sedan i februari var jag på en SIQ-konferens, Bättre skola i Linköping. Det var bland annat Avis Glaze där, hon är professor i Ontario, Kanada, och varit ytterst delaktig i det lyft som Ontario gjort på sina skolor. Hon driver en tes om att idag vet vi allt vi behöver veta för att utbilda alla barn i hela världen. Nu handlar det bara om vilja. På samma konferens var Stefan Fölster där och pratade om Tyskland som har gjort ungefär det. Tagit tag i det vi vet från forskningen idag som funkar på skola och skolutveckling, både på systemnivå och skolnivå. Så därför har vi också idag bjudit hit Stefan Fölster som ska berätta på exemplet om Tyskland, hur man kan göra för att höja sig i PISA. Och dina bilder kommer här efter. Välkommen Stefan. Stort tack för... Du får byta det här tror jag. Stort tack för inbjudan. Det är väldigt roligt att vara här. Min egen bakgrund är som nationalekonom och forskare har handlat väldigt mycket om att undersöka vilken effekt reformer har haft för olika offentliga verksamheter, sjukvård då, men också skolan. Jag har gjort en del studier och också skrivit en bok som jag kommer berätta något ur om ett tag. Men nu är jag chef för Reforminstitutet där kärnidén är att hitta intressanta reformer i andra länder som inte är så kända i Sverige och beskriva hur man skulle kunna göra på samma sätt. Och därför har jag fördjupat mig i hur Tyskland har gjort, något hjälpt av att jag själv har gått 8 år i tysk skola till studenten ungefär. Inte särskilt framgångsrik då, tyckte mina lärare. Men det var för väldigt, väldigt länge sedan. Så låt mig kasta mig rakt in i detta. Så jag trycker på rätt knapp nu. Här, ni kanske minns bilden vi såg tidigare av den svenska utvecklingen när det gäller PISA-resultaten. Här ser ni den tyska som nästan är samma bild fast flippad. Men det finns ändå en intressant skillnad, och det är att här ser ni kurvan för läsningsresultaten sedan början 2000. Ni ser här att det är matte, den blåa linjen, och NO särskilt som har förbättrats mest. Alltså de tre har inte utvecklats i fas så som nedgången för Sverige kan te sig. Men det finns faktiskt något ännu mer anmärkningsvärt i den tyska utvecklingen. Och det är att alltså, Tyskland är ju ett samhälle där det finns en ganska stor bildningselit kan man säga. Som också är väldigt stolt över sin bildning. Och när debatten kom 2000, när Tyskland fick dåliga resultat, så är den här bildningseliten väldigt förnärmad nästan och gick igenom alla faser som man såg hos oss också. Är det fel på mätningarna eller och så vidare? Så man kunde befara att de skulle som pressa på med reformer som framförallt förbättrar för de elever som också har de bästa förutsättningar. Men i själva verket så blev det precis tvärtom. Att de elever med sämst förutsättningar som förbättrat sina resultat mest. I synnerhet gäller pojkar med svaga resultat som lyftes ordentligt inte minst i matte och NO. Så Tyskland är ett av de få länder där pojkar är nu aningens bättre i matte än flickor. De är inte bättre i över alla ämnen. Och dessutom så var ett PISA-resultat så år 2000 att det är särskilt invandrarbarn som Tyskland inte hade brytt sig så mycket om. Och även det har ändrats dramatiskt. Att i själva verket är det nu så att barn med invandrarbakgrund i Tyskland har bättre resultat i matte än genomsnitt
barnet har i Sverige eller USA. Det är ganska, det är på ett sätt oerhört hoppfullt, därför att det betyder att det är möjligt att vi kan göra det också. Men det är också väldigt intressant utifrån att de tyska reformerna faktiskt gick tvärt emot vad en stor del av det här bildningsetablissemanget i Tyskland ville ha. Så frågan är, hur gjorde de? Och innan jag fördjupar mig i det så vill jag ge en liten SWOT-analys, för att det tyska systemet skiljer sig ändå rätt mycket från den svenska. Och därför kanske man inte ska översätta och försöka anamma alla reformer rakt av. En viktig skillnad är att de har ett dualt skolsystem där de flesta barn från femte klass väljer väg mot en så högskoleförberedande, eller som leder till att bli lärling eller mitt emellan. Nu, om man går till skolforskningen så är den här tidiga uppdelningen kanske snarare en nackdel, men sen kommer en slags belöning, därför att de här som inte går högskoleförberedande, de kommer då in i ett lärlingssystem som inte är, som i Sverige, lite stigmatiserad, utan som många går och som visar sig vara väldigt framgångsrika i att en sån elev har då i 18 års åldern både sin färdiga lärlingsutbildning och yrkeserfarenhet och får nästan alltid jobb. Så ungdomsarbetslösheten är extremt låg. Så ska jag också säga att under åren så har man gjort det mycket lättare att komma tillbaka från lärling till högskola så småningom. Jag ska inte gå in på hur. En annan stor skillnad är att lärare är och har varit ett statusyrke med relativt hög lön och status i andra avseenden i Tyskland. Och det är en viktig skillnad att komma ihåg. De har inte haft reformbehovet att lyfta lärarutbildningen på samma sätt. I själva verket kan man säga att när Sverige fick ju lärarutbildningen, drabbades av en slags postmodernistiskt pedagogik. I Tyskland har man snarast brottats med resten av en så här konservativ, lite auktoritär lärarutbildning kanske. Ett stort nackdel i Tyskland har varit att förskolan har varit väldigt underdimensionerad, men man bygger ut rätt snabbt. Och sen är det så att det är delstater som ansvarar för skolan, och det gör att reformerna också efter år 2000 har varit väldigt olika i sina detaljer och annorlunda. Faktiskt ganska svårt att ens läsa sig in på eller tala om vad Tyskland har gjort. Men jag ska försöka koncentrera det till det viktigaste och som också varit gemensamt. Jag ska säga att en viktig del i det här var ändå att utbildningsministrarna, eller kulturministrarna som det heter i Tyskland, de samlas och de har en slags gemensam organisation som fick ett stort ansvar att som gå igenom forskningslitteraturen och därifrån utfärda rekommendationer. Och det var nog ganska viktigt för att hejda de här falangerna som tyckte allt möjligt om vad som är fel i skolan. Det speglar det som Petter var inne på, att i Sverige är det många nu som tycker till om varför det blev som det blev. Jag skulle vilja hävda att många omöjliga orsaker till varför det blev som det blev leder ändå till samma sorts svar. Så att oavsett om det är elevernas attityd eller kommunalisering eller så är ändå svaret att orientera sig efter den evidens om vad som fungerar i klassrummet. Och det präglade rätt mycket av det tyska arbetet. Det som man nu läser i Hattie, men som då delvis fanns i forskningslitteraturen, fick ett stort genomslag. Här är många av er kommit i beröring med Hattie, så jag ska inte upprepa. Här är en bild som illustrerar hur han redovisar olika åtgärder här som punkter i form av
hög kostnad, låg kostnad för att införa dem och i termer av effekt på kunskapsresultaten på den vertikala axeln. Och så är ju hans slutsats att många av de saker som fungerar bäst är relativt billiga att införa. Formativ bedömning, lugn och ro i klassrummet, återkoppling.